Det är som 2 stycken, någon som ligger nere där. Det är som någon som hoppat där, så är det som att det är ute i luften. Där försvann det. Fly. Tack. Tack så mycket. LaxTon har nu tagit sig till Pripps bryggeris gamla lokaler här i Göteborg. Pripps är för länge sedan bort därifrån och har flyttat sin verksamhet ner till Carlsberg i Danmark. Kvar finns de med jättekomplexen av byggnader och man kan bara tänka sig vilka minnen som är kvar här. Så följ med oss på vår paranormala resa genom Sverige. LaxTon är nu på väg till Pripps gamla bryggerilokaler i Göteborg. Vi kommer i detta avsnitt få tillgång till långa korridorer som sägs greppa tag i folk och framförallt på våning 3. Vi har även ett stort antal omklädningsrum som de tidigare anställda för bryggeriet använt. Omklädningsrummen och framförallt omklädningsrum E visar sig vara en av de mest aktiva platserna i byggnaden. Pripps är ett av Sveriges äldsta varumärken. Aktiebolaget JA, Pripp och Son. Under 1800-talets mitt var Pripps Göteborgs största bryggeri. År 1972 startade bygget av Pripps nya anläggning i Västra Frölunda. Den 26 juni 1974 invigdes den första etappen och 1976 flyttade tillverkningen från Stampen i centrala Göteborg hit. Företaget köptes år 2000 av danska Carlsberg som bildade Carlsberg Sverige. 2002 stängdes fabriken och all produktion flyttade till Danmark. Idag hyr ett antal olika företag byggnaden, men minnena av bryggeriet finns fortfarande kvar. Fortfarande snurrar liksom. Används de inte? Nej, de används inte. Det finns ju ingen sån verksamhet alls bara, utan det här var ju när de bryggde öl då. Kolla. Gud. Så här var personalingången för alla som skulle... Så kan du tänka på många som jobbar här i korridoren. Ja, visst. Oj, många tunga steg som har promenerat hem. Jag var inte lite men det är den längsta korridor vi har haft. Ja, och det är 3 sådana här då som jag har tillgång till nu och lite små ytor runt omkring. Används inte det? Det används inte det här alls.
Ja, vissa använder det kanske, men det är inte alls så mycket som det var förr. Nej. Vissa utnyttjar väl kanske att ta en dusch, men det är ju inte alls, ni ser ju själva att det är lite förfallet. Jag gick uppe vid museet som vi får tillgång till sen då efter 8 ungefär. Och rätt vad då så kände jag att en hand på var så här. Vi var faktiskt här en natt och sov över i min lilla verkstad som var här uppe som vi kommer till sen. Och vi tänkte vi måste ju kika, vi har sett så mycket på er. Så vi sover över och kollar. Och så gick vi upp i museet här på natten. Och så kände vi liksom att ja, det känns liksom, det är väldigt, väldigt kallt och liksom det. Ja, jag är ingen expert på sånt, men det känns lite läskigt liksom. Man är inte liksom, det är sorg liksom. Ja. Och så rätt vad dag så kände jag liksom att någon tog tag i vaden. Jobbade så många här? Ja, det var väldigt många här. Och det är bara omklädningsrummen? Ja. Ja, det är väl ett annat städförråd också. Nu är det tal om att det här ska rivas om kanske 5 år någonting. Ja, det är bygga någon sån här flexibla bostäder och industriområden är samma på något vis. Ja, det är väldigt fräckt med sådana här gamla manuella grejer. Ja, visst. Den här kåken låg på en annan adress i Göteborg innan. Stampgatan. Man flyttar i de här, det sitter gamla sådana här utrymningsplan med nödutgångar och sådana här. De är liksom identiska med hur det var förr. De har liksom inte ändrat någonting. Nästan som har flyttat huset. Ja, häftigt. Då är det dags för vårat EMF-svep, och ni som har varit med oss ett tag, ni vet ju det att vi kör ju det här svepet i alla byggnader. Här har vi 3 våningar att jobba efter. Det kommer vara ljust i alla korridorer kan vi redan nu säga, för de går att släcka. Men när vi är nere på bottenvåningen där alla de här omklädningsrummen är, och det är en jättelång korridor med en massa omklädningsrum. Och där inne är det ju helt mörkt, så att det kommer ni se. Sen efter vi är klara med den här våningen går vi upp på mittenvåningen. Där är det mer en kontorskorridor. Sen högst upp så har vi ett Pripps gamla museum där uppe också. Men vi börjar längst ner och vi startar i de här omklädningsrummen. Det känns som att det är någon som har varit. Ja, det var precis samma i andra rum. Där. Här hade vi något som vi gick in i. Och så just det, att här känns det som att någon har varit precis. Det känns som när vi kom in hit så var nu. Här känner jag att det ryser på armarna, häftigt. Bara på en meter och bara där. Ingenting ner, utan det är precis mitten här. Här. Tack för det. Kan du komma fram och gör på båda mätarna om det står här. Ingenting. Vi hade ju samma sak i det andra rummet. Innan när vi gick runt och höll på att rigga upp. Där vi kommer köra den här Do Dare Ghost Challenge. Där körde Nick också, hade vi K2-mätaren och fick det också ungefär här i rummet. Ja, vi går vidare. När man går här, det känns verkligen som att man är på en plats där det har varit, och det har ju varit mycket jobb. Alltså mycket jobb och mycket arbete där. Inget mer. Det var alltså bara här när vi gick. Sen vi kommer tillbaka när vi går här. Ingenting. Det är kvinnan, det var ingenting där. Det vi kan tänka på nu i så fall när vi går igenom de andra rummen, det är om vi har ett stråk som är precis här. Det skulle vara intressant att veta. För då är vi ju någonstans i kontorslängan också. Ja, vi får kolla.
Du måste dra åt det. Fan vad det är som var. Kameran så. Ja. Det var ganska häftigt där, för när vi kom ut här precis så gick ju de här mätarna i botten båda två. Samtidigt som våran kamera på här bara vände sig om mot mig. Oj jävlar, här. Oj jävlar, här. Det var coolt. Och det var rumnummer. Nu är det bokstav, det är C. Bokstaven C. Vi går vidare. Här är ju väldigt kraftigt. Innanför E. Och så är det borta. Det är lite häftigt. Det kommer ju att gå lite grann här innan man går in i de här. Det var mycket spring här, jag tänker så också. Ja. Vi går in i E. Och så här. Utslag här. Ingenting här. Det som känns, alltså känslan när man går igenom de här lokalerna, det är ändå det att det har varit så mycket jobb, alltså arbetare som har varit här. Man kan nästan känna av de energierna, för det har varit alltså en riktigt stor arbetsgivare här. Lite, alltså en ganska tung känsla att gå ändå i de här korridorerna. Och man får också alltså, känslan av att ja, men det kan ändå vara ganska mycket rörelser i just det här området. För här är ju... Wow, kolla! Tack! Tack så mycket! Häftigt när vi pratar om det här nu och så händer det här just nu. Har vi någon som är här? Kan du backa undan? Ja, nu har jag inte ställa. Tack! Kan du komma tillbaka igen? Intressant, för att precis när jag började prata om de här sakerna, om att hur det känns och det, och då ger de här utslag. Det var häftigt. Eller vad säger du? Ja. Jag står här, om det är någon här, kan du komma tillbaka, den energin som var här precis, kan du komma tillbaka igen? Coolt. Tack! Det är så häftigt, tack så mycket! Du visar verkligen att du hör oss och att det finns någonting här. För vi kommer komma tillbaka till det här rummet och vara mycket här ikväll. Prova gå in och se om du kan följa det. Det är någon som står här inne någonstans. I de här handfaten. Det är någon som är fast här inne i den här byggnaden, så kan du ju ge utslag på de mätarna. Vill bara prata med dig och vill bara se ifall du är här. Vi vill ingenting illa. Nej. Ingenting. Ja, häftigt. Vi kommer vara här mer i, nu är vi omklädningsrum E. Så att hit kommer vi tillbaka garanterat. Häftigt. Jaha, nu är jag här. Det är i mitten. Det är i mitten av oss. Och så sticker. Och så sticker. Häftigt. Det kommer som då.
Precis, är ju inne i E och varför vi valde E här det är ju för att vi alla kände, vi har ju gått runt lite grann och känt efter. Det här känns ändå som ett bra och aktivt ställe. Man får ju känsla för vissa rum och det här fick vi det. Det ser ut mätaren också, det är häftigt. Tack så mycket, vi kommer tillbaka till dig här. Här, svagt, här hade vi. Uppåt. Och här, det är som en stråk här nu. Bara på en meter. Eller om det är någon som går med oss här. Vi byter, det är här. Vi byter bara hela korridoren. Nu försvann det. Ja, här är det tillbaka. Den ligger i samma stråk. Det ligger i samma stråk här. Coolt. Byter jag mätare så är det bara den. Eller så kolla här de här brandvarnarna. Lite ner, men det är ju här. Här får vi veta, här har vi, om det är någonting annat så vet vi att då är det ett stråk här. Genom pelarna kan man säga. Mm. Avtar den eller står den kvar? Är du kvar här? Den är kvar. Borta. Nej, kom tillbaka. Kvar. Testa om för skallen här. Ingenting. Alltså väldigt konstiga EMF-värden här nere. Vi har ju lysrör och sådana saker som vi brukar ha, men där har vi ju, de har vi koll på. Skylten hade vi koll på där. Den är som ett stråk här i den här korridoren där det har säkert varit mycket rörelse. Så det här vet man inte om det är någonting annat som följer med oss. Vi kan inte härleda det till att det är nere i golvet. Och inte högre upp heller, utan det är som i mittenstråket här så kommer det och går. Vi fortsätter. Då är vi klara på bottenvåningen med alla de här omklädningsrummen. Och har tagit oss upp på andra våningen och lite mer kontorsaktigt. Där nere kan vi ändå säga omklädningsrum E. Jättespännande. Sen hade vi kommit utanför dörren, den här kameran också bara flippade till. Samtidigt som det här small upp till rött. Sen hade vi ett stråk där nere ganska jämnt i korridoren. Så det får vi se ikväll om det kommer tillbaka. Men vi kör på här på plan 2. Vi märker redan nu när vi går här på plan 2 att vi har ganska mycket naturliga stråk här. Att de är ganska jämna de här EMF-värdena. Vi går vidare. Såg du? Ja. Såg du kabeln? Ja. Såg inte det? Ja. Den flyttade på sig. Fick du med det? Den bara, jag vet inte. Jag såg det i perforin av ögat.
Som att någon gick på det. Ni hörde nyss att det smällde till lite grann och det är faktiskt de här gamla stämpelklockorna som fortfarande är kvar här. De finns här och så finns de i början när man kommer in där. Så det är inget annat ljud. Då är vi färdiga på plan 2 och det vi kunde säga här det var ju det att det var naturliga EMF-värden i hela korridoren egentligen. Så vi går upp på plan 3 och där har vi faktiskt det här gamla museet som Prips har. Så att vi går upp. Här är ju häftigt i det här museet de har bevarat faktiskt de här gamla vagnarna, häst och alltså transportvagnarna som de använder med på häst och vagn. För just pilsner och lageröl. Så nu kommer vi se en massa gamla utställningsföremål här. Som man använde på den tiden. Någon som är vid de här gamla föremålen som har jobbat vid de här. Tappflaskor. Tappning på 1800-talet, här ser vi. Är någon av de här kvar som är på bild? Vi har inte haft någonting på en bit här nu. Det här är ett ganska konstant värde. Om det är något som jag kunde backa undan i så fall. Nej, där är någonting naturligt. Gästpress. Ett utslag. Ganska konstant. Som försvann. Är det någon vid de här föremålen här som har jobbat med och som är kvar här? Foppatofflor. Det är något föremål här du vill att vi ska stanna till på så kan du tända upp de här lamporna framför oss. Låter som någon jobbar. Boom. Hör du det? Då är vi klara med EMS-svepet även här på 3:e våningen där vi hade det här museet. Men intressant är längst ner i omklädningsrummen. Där ska vi verkligen använda de här. Så då är det dags för oss att starta vår utredning. Då har vi tagit oss upp till den 3:e våningen och i det här museet finns det här Prips-museet. Stefan är med här också, som har bjudit in oss. Så att, och det är ju du som upplevde faktiskt att någon tog dig på ben. Ja, precis.
Så det hoppas vi verkligen händer igen. Vi har med oss lite kommunikationsverktyg. Jag har 2 stycken kolsommätare. BNB känner ni igen. Så då drar vi dit. Så om det är någon här i den här korridoren så får det komma i utslag på mätarna. Nu är vi på plan 3. Här hade vi en del fasta värden som var ganska stabila i... Okay. Så om de fortsätter kring 2 och 3 sådär, att de går upp. Okay. Så vi tror att det var någonting som är antingen i taket eller i... Ja. Så är vi snart på väg in i den här gamla museidelen. Om det är någon här, kan du gå förbi den saken som ligger där på golvet, så kommer vi se det i så fall. Lite längre fram också så finns en boll i mitten där. Om du vill så kan du flytta på den. Om du tycker att den är i vägen. Du kan flytta lite åt sidan bara. Jag vet inte, när man kommer här, jag vet inte hur ni känner, men här när man börjar, det kände jag sist också, att man får en känsla, lite så här rysning i kroppen på att man går in i någonting. Känns tungt. Känns precis. Tungt och det känns... man går in i som ett fält här, för det har jag jeans på mig, ni ser inte det, men om man sätter så ser man att håren faktiskt, man ryser på benen, det är häftigt. Vi ska ställa ner PNB här också. Jag skjuter den mot väggen. Så ni vet ju hur den här funkar. Så om du är här och vill ta bort den här bollen så kan du bara gå förbi, så kommer vi se det i så fall. Vem är det som är här med oss? Det är Vad var det som lät? bakom det, vad det hörde. Jag vet inte om det är den där... Någon av er som har jobbat med de här sakerna? Någon här som vill prata med oss? Det lät som en... Varför? Klippa till. Jaha. Vad är det som låter? Någon som låter? Speldosan. Ja, jag hör spelmusik. Var det det? Men jag vet inte om det var den. När man går in här, det känns fortfarande som att man går in i sådana här fält. Ja, häftigt. Var det någon som var här? Det lät som att den lät. Ja, fast... Spela till lite större. Fast det var inte den. Nej. Det var det som en speldos som var inte den speldosen. Okay. Gud vad sjukt. Det får vi lyssna på sen. Ja. För du hör inte det nu? Nej. Ja, vi går vidare där. Tack för att du försöker. Den som var här uppe tidigare och tog i Stefans ben, kan du komma tillbaka hit? Och göra det igen på någon av oss. Jag, Stefan eller Linda som filmar här. Kan du göra ett högt ljud för oss här inne? Där kommer de. Där kommer det. Det är samma som var i de här. Det är järnföremålen här, om det är någon som är kvar här.
Det är skarpt på 3 hela tiden. Ja, just här. Nej, det är 3 hela tiden. Du följer med. Här känner jag att det var väldigt kallt. Ja, det kände jag Här är en med. annan. Här är en annan. Wow. Den energin som är här, kan du komma och prata med oss? Vill du det? Sen lucka här som jag öppnade sist. Efter det så fick jag spegel. Har det en spegel där? Ja, väldigt starkt där. Har du jobbat med de här gamla sakerna som finns här? Det är därför du är kvar här. När det har skett någon olycka med de här grejerna. Ja, precis när jag säger det med olycka så får jag sådana jäkla stickningar i fingrarna här. Då börjar man tänka direkt så här, olycka, maskiner, gamla grejer, att det är någon klämolycka eller någonting. Tack för det! Fortsätter nu, fast nu har de vandrat över hela knogarna egentligen. Va? Som verk Konstigt. i krog. Det här blir väldigt kallt. Nu är det kallt igen här. Tack! Vem har vi här? Och det här ljudet vi hörde förut, liksom det kongrade flaskor. De här som lät som att Precis så. Band. som gick. Ja, precis. Är det någonting du vill hälsa oss här? Det som är intressant också när vi körde tidigare i EMF-svepet så fick både jag och Niklas ont i ryggen. Och det är ganska, det brukar man inte ha annars så, utan det är ganska häftigt för att om man tänker vilken industri det här har varit, att man kan tänka sig att det har varit väldigt tungt för många. Att vi känner in det var riktigt häftigt. Konstigt, nu känner vi ingenting om det. Men jag kände mina fingrar å andra sidan när jag gick jämte det här. Jag börjar få ont i ryggen. Får du ont i ryggen Ja. sen? Tack för att du försöker kommunicera med oss på något sätt. Så att vi känner av dig. Jag funderar på vad det där har varit. Har det varit en sån här spegel bara? Nu är det inga utslag där. Nej. Vad skumt. Kolla. Nej, nu är det Nu tar inget. det. Som det var nyss. Precis. Det var precis vid den Så här, här är det, jag vet inte om du ser det. gränsen. Alltså, här är det nu. Det känns som att det är statiskt här på något vis. Häftigt. Och nu var det ingenting. Ibland är det så här, vi får inte så mycket kanske just här. Så där måste känna mig in en hel del saker också. Det är också intressant. Att man kan kommunicera på flera olika sätt. Ibland inte det vi hör, men vi känner när känslor när det går. Nu är ingenting där heller. Här var det förut. Ja. Också. Precis. Ja. Och nu är det inte. Ja. Jag kommer och går de här föremålen också, det är häftigt. Mm. Där innan var, ja det var väl den. Ja. Precis. Ja. Vad var den? Ingenting. Kan vi få ett namn vem som är här? Jonathan, tack! Det var tydligt. Hör du det? Jonathan. Hej Jonathan! Jag har sådana här rysningar hela korridoren. Det släpper inte. Kolla på mina alltså håren här. Du har energi att kunna röra personer här. Och kunna påverka oss. Så kan du inte ta bort den där bollen som ligger i vägen på korridoren. Nu lät det som en speldosa igen. Hör du det? Hörde du också det? Ja. Du får kolla på det där ljudet. Du hör ju väldigt tydligt. Ja. Och det är en annan speldosa. Det är inte våra.
konstigt. Det låter som en här gammal, vet du. Nej, men det låter som den fast en annan melodi eller saktare. Jag hör det också nu. Då är vi klara med tredje våningen här där museet är. Och vi fick ju lite, du fick lite utslag på mätarna. Det var lite intressant. Som kom och gick egentligen. Precis. Först fick du och sen när vi gick tillbaka samma väg, då var de inte där. Det känns väldigt kallt och tungt att andas. Ja, och att man känner som jag sa innan, åren på man gick in i de här fälten hela tiden, så det var riktigt häftigt. Och så har vi det här speldosljudet som inte är våran speldos utan någonting annat som spelas upp. Det måste vi lyssna på, så ifall ni får vara där också. Vi omgrupperar oss och så låter vi Niklas gå iväg, får vi se vem han tar med sig. Så får de köra våning 2 här. Vi ska ta och gå våning 2. För ni körde ju våning 3. Precis. Och museet där uppe. Så Stefan och Fredrik ska gå med oss nu. Så vi kommer gå här och sen kommer vi gå ner. Och så kommer vi gå ner bottenvåningen och så går vi upp. Och vi kör Ecobox hela vägen. Vi kanske byter till Spiritbox där nere. Så vi kör igång. Om det är någon som har jobbat där, kan du komma hit och säga ditt namn till mig? Men om det är någon här, kan du säga ditt namn? Ja, du skrattar åt det. Har du jobbat här? Är det en man vi har med oss här? Är du bakom mig nu? Framför dig. Så jag tror vi bryter den här. Vi går vidare ner. Nu har vi kört lite Ecobox. Nu drar vi ett annat kommunikationsredskap här. Så vi ser om vi får något svar på den. Som att du pratar engelska. Hit me. Jag tycker också det. Ja. Har vi någon engelsktalande med oss nu? Kan du öppna en dörr någonstans så vi vet vart du är? Eller går du med oss här nu? Vi tar och testar spiritboxen så tar vi gå med spiritboxen hela vägen så vi får något svar där igen. Vi kommer starta nu med spiritboxen och så kör vi. Svepet på den. Ställer massa frågor. Är det någon som är med oss här nere? Vi kommer ut till dig nu. Nu börjar vi närma oss de här omklädningsrummen. Kan du säga vilken bokstav i vilket omklädningsrum det är? Vilken bokstav vi ska gå till? Jag tyckte du sa O. Ja, O. Det är precis vid O. Är det vid O du står? Det var det första som kom igenom på. Finns det fler här nere? Det var verkligen så här. Det lät som verkligen så här. Jo. Det lät som du sa, kom hit. Ja. Kom hit. Var ska jag komma? Nej, precis. Nu låter det nästan som hallå, hallå. Ja. Kom hit igen. Mm. Vart vill du att vi ska komma? Vart ska vi gå? Vi kommer gå vidare, så säg en bokstav vi ska stanna vid. Där du är. Och så fick så här bara. Kan vi komma in på H?
Kolla om det går. Eller är det sån där sifferkombination på den? Vi kommer inte in på H. Ja. Om du är så duktig, kan du öppna dörren inifrån så du kan komma in? Skulle du kunna tänka dig träffa oss i E? Kan alla ni som går här nere samlas inne på E? Vi ska gå in på E nu. Vi har försökt få dit allihopa nu. Alla andra energier att gå in i det rummet. Och i det här rummet kommer vi sen köra en Ghost Challenge. Och då kommer Stefan och Fredrik få vara där själva. Med alla mätarna och allting. Så det kommer bli intressant. Men vi går in nu och så lyssnar vi i Spiritboxen om de är där inne. Vi har ju sagt att de ska gå in dit. För vi kommer inte in på H. Det låter som att de har sagt H hela tiden. Så vi går in. Nej, det här är inne nu. Finns det någon kvar här nere som inte vill lämna det här stället? Hör du vad jag sa? Nej. Bak i mig. Bak i dig. Så du är bakom mig nu. Testa ett annat igen. Det verkar inte... Jag fick bara den bort. Det var någon som var igenom igen. En... Så bak i dig. Jag stod där. Jag frågade om de är här. Det är bra. Någon som har tagit sig in lite i alla fall. En massa verktyg här. Kan ni få någonting att indikera på att ni är här? Okej, vem är det vi har med oss här nu? Har du jobbat här? Det är ju ett högt ljud någonstans. Kan du säga ditt namn till oss? Är det Jonathan som är med oss? Det var mörkt. Kan du säga ditt namn? Vem är det vi pratar med? Har du jobbat här? Man. Ja. Vi hör det. Vad gjorde du här när du jobbade här? Vet du vad det här är för ställe? Skrålig är han hade, vilken röst. Ja, verkligen. Kan du säga vart du är just nu? Vart du står? Vi tar och avbryter där nu. Fick hyfsat bra svar. Så ska vi kalla upp. Sen får vi... Ingen kom. Han är fortfarande kvar. Vi trodde att han gick. Att han försvann.
Men vi kommer bryta och så går vi upp. Så får vi se vilka som går sen. Då ska vi köra jag ska köra en one-man session. Det var ett tag sedan så det blir lite spännande att köra. Jag går in i det här omklädningsrummet där vi körde Do You Dare Ghost Challenge. Där de var alldeles nyss. Så jag går in dit helt själv. Så vi kör. Så då står jag i det här rummet där vi hade kört den här Do You Dare Ghost Challenge precis. Jag är alldeles själv här nere. Så om det är någon här kan du göra ett högt ljud här inne eller röra de instrumenten som vi har här. Om det är någon här med mig nu, rör någon av de här verktygen, alltså gå förbi på den här sidan så kommer den apparaten att spela. Tack. Tack. Jag vet inte om ni ser det, men den blinkar till alldeles nyss. Kan du göra det en gång till? Och kom riktigt nära, för då kommer den börja spela i så fall. PNB blinkade till några gånger nyss. Om det är någon här, kan du visa dig i så fall bakom mig i någon av de här speglarna så jag får se dig? Kan du visa dig i spegeln där bakom mig så kommer jag se dig i så fall. Tack så mycket. Vem är det som är här nu? Någonting du vill hälsa mig? Har du jobbat på den här arbetsplatsen? Är du här med mig? Tack, jag tror att du blinkar till där. Kan du gå förbi den en gång till? Hörde inte vad den sa där? Lite svårt. Har du bevisat att du var här? Kan du inte spela för mig en gång? Kan du gå förbi den här svarta saken som ligger där? Om du går och tvättar händerna där vid handfatet så kommer jag att se att du går där i så fall. Känner en sån här hettande känsla i nacken och alltså det är varmt, riktigt varmt. Är det du som gör att det hettar i nacken? För jag känner riktigt varmt. Ungefär som man har solbränna känns som. Inte att det river eller att det är på det sättet. Utan det är bara att det hettar jättemycket i nacken. Tack för det. Jag vill jättegärna se dig en gång. Kan du ställa dig bakom mig här? Eller visa dig någon av de här speglarna som är här inne. Shit vad det hettar. Hettar i min nacke men... Går du förbi den här så kommer den låta så här. Jag ställer mig på den här sidan istället. Kan du komma till mig? Du får röra mig.
Nu har Tony varit och kört ett tag där nere. Jag ska ta och byta av han. Ska även kolla flyren på nacken. Han säger att han har blivit varm. Ska jag kolla om det är skillnad på temperatur. Nicke kommer ner här, han kollar min nacke precis om det var någon skillnad. Var det någon temperatur? Det är Samma ungefär eller? typ samma 35-36. Vi kör så att vi växlar nu. Så Niklas stannar kvar nere så går jag upp. Så ni kommer nära mig nu. Allihopa, alla som är här. Kom nu nära mig. Så ni går förbi här borta. Så kommer en speldosa för att spela. En jättefin låt. Så har ni en annan grej här. Jag tar flytta den också närmare. Tog en K2 i handen. Se om det finns någonting där. Jag hade starka fält här tidigare. Det är absolut ingenting just nu. Kan du på något sätt komma ihåg vad kall luft det kom? Jädrar vad kall luft. Kom du in till mig här nu? Så kall luft runt mig nu. Nu är det är väldigt mycket svalare där inne. Födas. Wow. Det dök upp en figur här. Som sitter vid PNB. Kan du lyfta på armarna? Tack. Lyft lite till. Ska gå runt lite. Kolla. Ja, där var det. Jag ser ingenting. Vi sträcker över här igen. Kolla han håller på. Arkebusera. Kolla han håller på att jobba med händerna. Ja, som att tvätta händerna. Ja, tvätta händerna. Jag ser dig stå och tvätta händerna. Kan du vinka till oss? Hej hej. Om du lyfter armen. Nu slutar du. Vi ser dig nu. Kan du lyfta på en av dina armar? Fick du till spiritboxen? Ja. Vi kör den. Lägga den här någonstans. Alltid kranen sitter igång där och spolar det hela. När vi sa att vi ska byta till spiritbox. Det var de med på. Bra, då gör vi det. PB blinkar bakom dig. Om vi kommer från det hållet, gående mot mig. Varken REM-podden eller Periscopen har gått igång än. TV:n har reagerat lite grann. Det är inte mycket mer kommunikation för oss. Men när de andra har varit här nere så har det varit ganska bra med kommunikation. Jag hade ju höga EMF med den här. Ja. Lite skrik just nu. Ja. Höga EMF med den här. Tidigare. Vad tror du om... PMV blinkade. Det blinkar igen. Vad tror du om vi... Vi rundar av här. Ja. Så går vi upp. Vi gör så, vi avrundar här. Plockar ihop lite grejer här. Låter kameran stå kvar här nere fortfarande med ljudet.
Och så går vi upp till museidelen och kollar där om vi kan kommunicera med någon. Då är vi tillbaka på våning 3 uppe. Vi tänkte gå till det här museet här borta. Nu är alla här. Så att det är fullt gäng. Alla har utrustning också. Så att finns det någonting här så har vi stor chans att kunna fånga det. Så vi kör! Så är det. Årligen kanske. Jag stänger ner den. Kan man stänga av? Jag stänger av den. Gör det? Jag vill inte prata med oss. Vem är det som är här med oss? Syster. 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 System. En syster. System. Vad är det för någonting som har tillverkats här? Vad är det för någonting som har tillverkats här? Det är inga utslag på kolsomätarna. Det var ju det tidigare. Ja, det är lite märkligt. Nu är det ingenting bara. Prova här borta vid de här järn... Här hade vi tidigare. Där hade vi, va? Ja, på den. Opassande. Opassande. Vad är det som är opassande? Gäst. Gift. Gift. Jag tänkte säga gäst. Jag tänkte, det behöver man ju ha Det kan, man kan ju... Tänker man på nykterister så är det ju opassande, så är det ett gift. Ja, du tänker så. Ja, så kan det också vara. Har du jobbat med de här sakerna som är här? Jättekallt. Jag tyckte inte det kändes så här kallt innan när vi var här. Här finns det väldigt mycket... Varför? Ja. Kan du prata med oss? Prata på. Vi lyssnar gärna. Var det den? Mappar den något? Ja. Den mappar. Den mappar inte. Mappar på. Är det någon som har skadat sig? Har du gjort illa dig i benet? Den där som var där uppe ser ut som att den håller på att dra Det är som att någonting. den har hoppat här. Så är det som att det är ute i luften nästan. Där försvann det. Ja, det. Tror. Hoppa och så. När jag sa att det är någon som hoppar där så bara... Coolt. Jag är rädd. Jag är rädd. Men jag vet inte. Åh, nej. Då. Va? Ja, det var så. Försvann. Ja, det var bra. Tack för att du försöker visa det här. Nu går vi ner. Saknar det. Vem är det du saknar? Säg gärna ett namn. Nu går vi ner till omklädningsrummet. Du får gärna följa med. Var är du någonstans? Vilken bokstav ska vi gå? Kom. Nu är det kom igen. Kom hit, kom. Nu är Vad var det ja. förut? Mycket.
Kom sa den ju. Ja, kom och så kom hit och vi har fått det. Nu är det precis vid det här området. Också sa den också. Kom Ja, hit. ja. Vill du komma in här? Det är bra att vakta utanför. Nu har du chansen att berätta din historia för oss. Ben, lycka till. Lycka. Tack. Visa oss. Så den dog. Tog. Dog eller bord. Tack, tack. Tack. Fortsätt. Tack, det är någon som står vid PMB nu. Ja, han är uppmappat samtidigt. Han är precis här. Jättebra, fortsätt så. Du går närmare där så kommer den spela ännu mer Det för är inget oss. farligt. Han står verkligen och hänger så. Äldst. Äldsta. Vad gör du här inne? Var det här du tvagade dig? Efter en hård arbetsdag. Stod du här? Lycka. Lycka där. Hörde ni vad den sa? Nej. Tvätta. Tvätta. Ja. Tack. Nej, nu försvann han. Men det var att ställa det där jämte Linda så kommer vi se det i så fall. Ska vi ta och tvätta händerna där jämte henne? Titta bort. Vilken snabb uppmattning bakom den som står precis. Alltså, va? Det var som någon som stod och tvättade händerna där. Sista chansen snart att säga någonting. Vad som helst. Fly. Tack. Oh my god. Tack så mycket. Fly, tack. Vill ni inte att vi ska vara här? Fly, så är det så. Kan du gå runt hela den där? Tack. Tack. Wow. Oh my. Snyggt. Det var häftigt. Fly och så från vägen. Man kanske han... Den ligger också. Den tog all kraft. Blinka PNB sen. Nu gick den vägen. Ja, fly. Då kanske vi ska gå härifrån då. Ja, vi respekterar det. Ja, det gör vi. Men då gör vi så här då. Om du får igång någonting där uppe så går vi härifrån. Tack. Tack. Okej, då stannar vi kvar en liten stund då. Nu säger ni olika saker. Eller? Ja, men jag tänkte precis ändra det till att Ja. Jaha. Men du sa ju han hann inte stanna ens. kvar. Bedrägeri. Ja, förlåt att vi är otydliga. Eller vad sa du innan jag sa det, Niklas? Nej, det säger tvärtom. Om du vill att vi ska härifrån så får någonting av instrumenten att gå igång. Ja, då, jag hann inte ens. Nej, men då respekterar vi det. Ja, Då- det är då- ju Sören Wall. Ja, då lämnar vi det här. Och vi ljuger inte. Snabbt. Ja, vi lämnar snabbt. Ja, Vi lämnar vi packar ihop. Tack så mycket. Ja, det var häftigt. Tack för att du ville prata med Vilken oss. avslutning. Det var verkligen alltså, det är intelligent. Verkligen. Stäng bra Den där. där var ju tjusig. Men Ja. Ja, det var ju den var lite ascoolt. sådär. Ja. Ännu en utredning av LaxTon var till ända. Och det som utmärker denna utredning var att vi för första gången genomförde en utredning i ljusa lokaler. Vi brukar ha för vana att utreda i mörker för att stärka våra andra sinnen. Vi fick uppleva märkliga EMF-utslag på plan 3 vid olika gamla föremål som bryggeriet haft. Starkaste upplevelsen kom att bli omklädningsrummet på bottenvåningen där vi genomförde en Do You Dare Ghost Challenge. Vi fick kontakt med olika energier som troligtvis arbetar på bryggeriet.
Intressant var att den portabla knäkten mappade upp någon. PNB:n indikerar på att någon fanns med och även vår Periscope. Som så många gånger förr så lämnar vi med fler frågor än svar. Den största frågan är om energierna i det gamla bryggeriet verkligen har stämplat ut.